Nu är det bara några dagar kvar till valdagen på söndag den 11 september. Om det vill sig väl kan Alternativ för Sverige uppnå de största framgångarna hittills. Vi kan bli det i särklass största partiet utanför riksdagen. Vi kan få över 1% av rösterna. Då får vi valsedlar utlagda och betalda. Och vi kan ta flera kommunala mandat, vilket skulle innebära en tung plattform inför framtiden. Inför EU-valet 2024 och nästa allmänna val 2026. Och om det vill sig väl så kan vi naturligtvis prestera ännu bättre än så här. En röst på Alternativ för Sverige, det är den mest kraftfulla röst man kan lägga i riksdagsvalet. Det är en röst om att förändringens friska vindar blåser och att man nu efterfrågar ett nytt politiskt alternativ som kan göra upp med de som sitter i riksdagen och som vanstyr vårt land. Deras mardröm är att Alternativ för Sverige ska växa i det här valet. Jag tycker det är skäl nog att rösta på partiet. Vill man protestera maximalt mot den förda politiken så är det alltså AFS som ska ha rösten. Vi är ju inne i en väldigt hektisk period nu med bara några dagar kvar till valdagen. Förra veckan genomförde vi den västsvenska turnén med 7 möten. Det blev en succé. Jag hade fantastiskt fina möten, personliga möten också i anslutning till de här torgmötena över stora delar av Västra Götaland och i Jönköping. Turnén avslutades med torgmöten i lördags, först i Mölndal och sen i Göteborg. Och torgmötet i Göteborg blev ju väldigt minnesvärt eftersom det kom hundratals människor dit för att heja fram oss på resan mot våra största framgångar någonsin. Det var en helt magisk energi där vid Kungsportsplatsen och för mig personligen betyder det mycket eftersom jag tog steget in i politiken när jag hade flyttat till Göteborg 2006 då för att engagera mig i Sverigedemokraterna. Så när jag stod där och höll mitt tal på Kungsportsplatsen så är det klart att jag mindes den tiden när jag som ung student på Handelshögskolan valde att engagera mig i ett parti som de flesta personer då dömde ut som ett parti som inte hade någon framtid eller aldrig skulle sitta i riksdagen. Sverigedemokraterna alltså. Men vi kämpade på. Vi fick 2,9% 2006. Året, eller valet därefter, 2010, var jag också aktiv. Och då tog vi plats i riksdagen. Och när man nu står där och talar för Alternativ för Sverige så ser man ju hur utvecklingen fortsätter. Hur vi bygger vidare på de starka framgångar vi har haft i det här landet för den invandringskritiska och nationalistiska rörelsen. Sverigedemokraterna var rätt då. Det var nödvändigt att rösta in Sverigedemokraterna i riksdagen. De fyller en funktion där än idag. Men man kan säga att det är tydligt nu efter 12 år i riksdagen med SD att de inte räcker till, åtminstone inte ensamt. De har valt att ge upp många viktiga frågor i hopp om att samarbeta med Moderaterna. Och därför finns det nu behov av ett nytt politiskt parti som kan se till att SD hittar tillbaka till sin naturliga roll som oppositionsparti. Så det här fortsätter och vi ska se till nu att Alternativ för Sverige växer sig allt starkare i det här landet. När man blickar tillbaka så får man respekt för alla de som tidigare har arbetat för att väcka det svenska folket. Det börjar inte med Alternativ för Sverige, det börjar inte ens med Sverigedemokraterna utan det började långt tidigare. Och därför var det också viktigt för mig att tala om det här på torgmötet i Trollhättan. Många människor har slagit larm under lång tid. Och nu är det vår uppgift att föra facklan vidare framåt. Så tusen tack ni som gjorde hela den här västsvenska turnén möjlig. Och ni som var där och gjorde den så minnesvärd med alla de hurrarop och applåder som vi har fått överallt. Göteborg blev som sagt kronjuvelen på den här turnén. Det var fantastiskt att vara där. Tack alla ni som kom dit och tack alla ni som kollade på livesändningen. Nu fortsätter turnén med den så kallade turnéspurten. Det är alltså de sista mötena före valdagen. Och imorgon är det då dags för det första mötet av dessa. Vi börjar i Uppsala klockan 12.00. Sedan åker vi vidare till Örebro där vi håller torgmöte 17.00 och på fredag har vi 2 möten. Först i Linköping klockan 11 och därefter i Karlstad klockan 17.00.
Och mötet i Karlstad brukar alltid vara minnesvärt. Det brukar vara stor uppslutning, många värmländska nationalister som kommer och lyssnar på oss och hejar på oss. Och det är därför jag har valt att avsluta den här torgmötesturnén just i Karlstad. Så hoppas att få se så många som möjligt av er på alla de här olika mötena. Och därefter, efter det här sista ordinarie torgmötet i Karlstad, så har vi vår stora valfinal i Stockholm på lördag klockan 16.00. Då avslutar vi den här valrörelsen. Det är många talare, jag hoppas på mycket folk på Mynttorget. Vi kommer alltså vara precis utanför riksdagen och sända en signal till de partierna där inne om att förändringens friska vindar blåser. Det finns nu ett kraftfullt oppositionsparti i landet. Och oavsett vilket resultat vi når i det här valet så kommer det att vara tydligt för dem att de inte kan fortsätta med sin vansinnespolitik hur länge som helst. De kommer inte kunna stå oemotsagda, utan det finns ett parti som vågar kalla en spade för en spade. Det finns ett parti som vågar föreslå de lösningar som behövs för att vi ska kunna rädda det här landet. Den signalen har gått fram nu och den signalen kommer bara bli starkare och starkare ju fler människor som väljer att stödja Alternativ för Sverige i det här valet. Så ni som står i valet och kvalet mellan att rösta på AFS eller något annat, jag kan bara råda er att lyssna på ert hjärta. Gå ut efter vad er övertygelse säger. Jag är övertygad om att väldigt många människor i det här landet sympatiserar med Alternativ för Sverige. Jag är övertygad om att Alternativ för Sverige är det naturliga partiet att rösta på i riksdagen, regionen och i kommunen. Så rösta då utefter ditt hjärta. Rösta inte utifrån hur stort ett visst parti är eller någon annan faktor. Fundera på vad du själv tycker och tänker. Vill du ge ditt stöd till någon som säger det du säger, som tänker det du tänker? Eller vill du ge ditt stöd till någon som inte ser de problem du ser, som inte använder det språk du använder, som ser politik som någonting helt annat än vad du ser det som? Alternativ för Sverige är det enda parti i landet som vågar tala om tvingande återvandring, som vågar tala om EU-utträde, NATO-motstånd och naturligtvis som vågar adressera globalismen och den nödvändiga brytningen med all globalistisk påverkan mot Sverige. Inget annat parti, åtminstone inget i riksdagen, vågar ens använda ord som folkutbyte eller globalism. Nu är jag laddad för de här sista dagarna. Jag ser fram emot att komma ut på vägarna igen. Det är en magisk känsla, även om det är slitsamt som jag sagt många gånger, att hålla så många möten. Så får man så mycket energi hela tiden. Och det är det som gör att man hela tiden kan ta sig vidare till nästa torgmöte och hålla ett nytt energiskt tal och träffa så många medlemmar och sympatisörer. Det är helt enkelt en period när man är ute, då man jobbar stenhårt, men man får mer energi än någonsin tidigare på samma gång. Så det är väldigt speciellt, ska jag säga. Hoppas nu att vi ses i Uppsala, Örebro, Linköping, Karlstad eller på valfinalen i Stockholm nu på lördag klockan 16.00. Ha det så gott tills dess och glöm nu inte att gå och rösta på Alternativ för Sverige. Antingen nu under förtidsröstningen eller på valdagen nu på söndag. Gör Sverige svenskt igen. Det blåser åter friska vindar.